Hej och välkommen discgolfvänner till Nationella Touren 2021, deltävling 4, runda 3, finalrundan. Spelades på Mössebergs discgolfbana här i Falköping. Det här är Back 9 och mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med... Carl-Johan Sandberg. Ja, och så här ser det ut efter frontnian. Vi har ju Linus i en ledning helt enkelt. Tre spelare som jagar. De kan nog sluta jaga Linus, känner jag. I alla fall Tobias och Henrik 14 under och Max 12 under. Så det är ju helt, i alla fall jämnt bakom Linus. Ja, vi såg ju mycket bra spel från. Ja, hål 10, proslingan, 191 meter par 4. Yes, vi spelar framåt mot sweet spot på 110 meter. Det är en ganska tight fairway, som alla fairways här på Mössebergs discgolfbana. Ja. Linus. Oj. Läckte lite grann, va? Ja, det gjorde han definitivt. Det var okaraktäristiskt. Men ändå landar ju okej, skulle jag säga. Mm. Henrik. Oj. Vilken kick. Ja, och går åt andra hållet mot runda 2 där vi följde om. Ja. Så har vi Max. Oj. Han har lite mycket länge i väl i disken tycker jag. Ja. Det kommer inte långt. Nej, vi ser ju faktiskt disken här nu. I bild. Ja, men det är lite intressant nu när ändå Linus ger ett mindre bra kast. Då har man har de ju andra lite chansen och kanske. Ja, det är väl om det sätter sig på något sätt. Nu ska man göra det här för att Linus för då kommer fattiga. Ja. Men Tobias hade väl lite tur i alla fall, va? Ja, den där ligger ju, han kommer ju längre än de övriga och ligger ju mitt i fairway. Ja. Det är trots allt Linus som har kommit längst, misstänker jag. Ja, Max fortsätter sin resa fram på fairway. Och där är det inte så muntert framåt. Ska vi se här. Knappt som man ser korgen från den vinkeln. Då. Nej. Ha. Ja, du, Henrik befinner sig någonstans där man inte ska befinna sig. Antar jag. Det är lite djungel. Utforskar banan. Det gör han ju helt. Ja, det är ju jättebra. Ja. Sitt nu då. Mitt i fairway. Ska vi se hur det här... Ja då, det är ju... Det gjorde han ju suverän tycker jag. Ja, det där är väldigt bra. Ja. Tobias. Jag tror inte han ville ha den så tajt. Han ville nog ha ut den lite mer till vänster där. Ja, han hade ju för velat... komma runt allting. Ja, precis. Fått en lite mer längd på den. Läget är inte dåligt, men han hade ju... längre fram hade det varit bättre. Absolut. Ja, Linus här. Det här ser ju faktiskt bra ut. Oj! Vilken av korgarna? Är det den där som gäller? Det är den som gäller. Vi ser i bild. Ja. Tänkte det stod en där till höger också som var... Oj, vilket kast. Ja, Henrik här då. Oj, vad lågt. Nu går det inte... Nu går det lite troll för honom igen. Ja. Här har vi Max. Högt. Ja, du... Det var upp som en sol och ner som en död fågel. I marken, typ. Ja. Ja. Du har rätt om Tobias läge här. Det ser inte helt fel ut. Om man tar sig runt allting. Nu ser han ju... Oj, vad snyggt. Det där är ju... Ja. Riktigt bra. Ja. Disc golf godis.
se, det här är Max. Det är hans fjärde kast. Ja, inga val. Det är bara att lägga fram disken och minimera skadan. Faktiskt. Ja, precis. Ja, Henrik då. Det är en forehand vi ser. Jo. Det var det. Ja. Oj, sitt. Var ska den nu då? Ja, vilken tur att den i alla fall stoppar upp där. Ja. Lite av en enhörning. Inte ofta han använder forehand. Nej. Inte vad jag vet i alla fall. Kom igen. Nej, det var lite kort. Det såg mycket bättre ut från vinkeln, från hans håll sett. Ja. Där är det Linus tredje det här. Ja. Nej, vilken otur. Det var otur. Ja, den där är tråkig. Ja. Så snin. Mm. Ja. Ja, det är som du säger, Kalle. Det här är ju de sista nio hålen. Och då vill man ju... Man har ju nästan ingenting att förlora. Det är nästan. Man har ingenting att förlora, antar jag. Nej, och vi vet ju de här, de går ju för pallplaceringarna. Det är ju ingenting annat som gäller. Men jag egentligen tänker mer att de kanske har koll i Qing. Eller man tittar i hur det går för Chase Card också. Ja. Det är de här liksom. Man kanske inte, det är ändå lite pengar det handlar om. Och ära framför allt. Ja. Ja, det vart ju lite många kast för en del av dem. Ja, Henrik där drog ju väl på sig. Dubbelbogey där och nu nere på 12 under. Max bara bogey, 11 under. Men det är ju Tobias nu är ju i ingenmansland. Ja. Skönt kan man säga, han har ändå några kast till de andra. Ja, hål 11, proslingan par 3,95 meter. Ja, och här spelar vi neråt. Vi ser inte korgen från 10 och korgen står upphöjd. Här är jag. Här har jag sagt förut att det kan vara fördel att gå lågt, men det är det inte. För det är någon som har strategiskt placerat en ganska täckande buske bakom det där krönet. Ja. Men den fixar ju Linus. Bra. Ska vi se. Ja, det tar stopp jättebra också. I och med att det går, ja, suveränt. Det går ju ner för det tenderar ju att göra att disken glider iväg på ett helt annat sätt. Men de har en stenmur som många diskar tar stopp vid. Ja. 10 meter bakom. Oj, vad hände där? Träträff. Ut till vänster. Ja. Max. Också en träträff, eller en grenträff. Han landar ju mitt i med den disken. Ja. Det här har vi den där busken jag pratade om. Ja. Den tar, fångar faktiskt en hel del diskar. Ja, precis som du säger. Man vill ju gärna försöka hålla ner disken lite grann i en sån här sluttning. Mm. Ska vi se Henrik här då? Ja, och sen använda ett trä som backstop. Det är suveränt tänkt. Ja. Jag tror det var precis så. Ja, det var precis så han tänkte. Om det var det du tänkte säga. Tobias. Vi ser hur duktig han är på scramble-spel. Vad är han duktig på? Ja, det där är bra. Ja, snyggt. Här har vi Max och busken. Jag får vara med i spel lite grann nu. Ser inte så stor ut egentligen, men... Den är strategiskt placerad. Det är den. Men är det inte det när man är ute och spelar? Det är inte de största grejerna som fångar disken oftast. Nej, så är det. Det är något tanigt. Det är något tanigt träd där som står någonstans. Ja, eller hur? Ja. Snyggt. Linus. Ja. Tobias för att få med sig paret. Jag tycker Tobias har gjort det bra om man ser tillbaka till tidigare hål. Att disken har ju hamnat på lite konstiga ställen. Men han har ju räddat upp det jättebra. Ja, det håller jag med om. Och liksom hittar vägarna ut ur de där trånga situationerna. Mm.
Ska vi se. Snyggt, Henrik. Nu kommer han tillbaks från hål 10. Ja. Max. Ja. Sista man och säga rätt nu. Håla ut. Tror det. Ja då. Ha, Henrik och Linus. Varsin birdie. Ja, Linus drar ifrån lite till. Ja. Väntat, vad ska man säga? Ja, fortsatt hyfsat tajt där bakom honom. Hål 12, 85 meter, par 3. Ja, det är ju ganska, återigen ganska tajt hål, men rakt. Mm. Ska väl över till stenmuren där. Där tajtade till sig lite grann. Det är inga direkta höjdskillnader att tänka på här heller, utan det är mer att få disken att gå rakt. Och sen får den där fina lilla fejden på slutet till vänster in mot korg. Yes. Linus kastar en aning brett. Och det tar stopp tidigt. Ja. Henrik. Ja, han gör ju jättefina såna här små... Oj, inte så. Även om det jag tänkte säga var att disken törnar över helt okej till en liten lätt baby Annie. Men där höll han i disken lite länge, tyvärr. Ja. Ska vi se Tobias här då. Men va? Va? Undrar vad man skulle säga. Vaff. Ja, det var nog någonting om några trän. Mm-hmm. Exakt. Vaff. Det har vi aldrig sagt. Vi har aldrig sagt vaff i alla fall. Ska vi se Max här då. Kan han undvika? Har du? Ja, det var väl ungefär så här jag uttryckte mig om att det skulle kastas. Snyggt, Max. Ja, det där är ju riktigt bra. Ja. Nu har vi en till fåren där från Henrik. Han kanske kastar dem ofta då. Vi får vara lite mer uppmärksamma helt enkelt. Ja. Ja, jag tycker bara att det är väldigt många gånger vi har sagt att här skulle han ju gå på en forehand. Han inte har gjort, han det. Inte gjort det. Men, nej, men det är väl det jag menar. Att Henrik, jag tycker han får disken och väldigt ofta uppföra sig som han vill. Även om man går för en backhand, då får han en fina... Ja, baby, eller en Anheuser. Och sen kommer den tillbaka. Och där gjorde väl Linus en typisk Linus. Och går igenom massa märkligt läge. Och... Ja. Ja, Tobias får bara lägga fram disken för att rädda. Jaga par, kan man väl säga. Då. Och det kanske inte är så kul när man är så duktig som de här. Nej, det här är väl ett sånt här hål. Jag skulle gissa att de verkligen siktar på en... Räknar kan man säga nästan. Ja. 85 meter rakt fram, en lätt fade vänster. För de här, det är ju... Ska vara, menar jag. Så ska man väl säga. Men här ser vi att det är precis som för väldigt många discgolfspelare. Mm. Kan man väl säga, va? Ja. Mm. Ja. Skönt för Max Rigitnik att få med sig det enda par, eller förlåt, birdien. Gör att han är ett kast efter Henrik och två efter Tobias. Så det är ju, ja, kul att se. Fortsatt jämnt. Lite spänning vill man ju ändå ha. Ja, lite fight vill vi se. Ja. Hål 13, proslingan, 114 meter, par 3. Ja, vi har sagt det förut. Svåraste paret på banan. Eller par 3:an på banan, skulle jag säga. Här har vi en rätt tight fairway som blir ändå tajtare runt stenmuren när vi ska fram till, genom till korg. Ja. Det är Max som börjar. Det här ser ju jättefint ut. Ja, det gör ju det. Och får han den skippen över då? Inte tillräckligt, men det är viktigt ändå att få disken över. Kan det vara inom cirkeln den muren fram till kor? Avstånd kan vara. Ja. Ja. Linus. Han drar ju vänster igen. Vart tar den där vägen?
Ja, han landar ändå. Där har han en väg in. Ja, men jag tror han har det här trädet, eller buskaget, direkt i linje mot korg faktiskt. Ja. Ja, Henrik. Oj, vad den törnar över. Ja, men... men den kommer tillbaks. En cutroll. En duktig liten cutroll. Tyvärr är det ju lite bös i vägen där, men... ja, falla ut åt något håll för att få fram den för att få med sig ett par. Tobias. Vart tar den vägen? Där. Bättre än vad det såg ut från början ja, i alla fall. Ja, eller hur? För att, duktigt tryck. Ja. Han får fortsätta. Ja, man ser ju själva ingången här till korg. Det är inte mycket att gå på. Ja, han får ju fram disken i alla fall. Det... oj, det är bra. Bra resultat. Ja, väldigt. Där, ja. Mm. Henrik. Ja då. Eller? Jag tror han kommer över stenmuren men stannar mot det här stora klipphällen eller vad man ska kalla det för. Ja, det är någonting som går upp där, ja. Här har vi Linus. Kom igen. Ja, såklart. Det var ingenting. Jag tänkte han spelar väl bara fram mot korg, men det, han gick före. Ja. Och det här är Max och hans andra kast. Ja, det är lite upp för det härifrån. Kom igen. Är ribban? Ja, det är det. Han är... är det inte tredje? Ja, det är det. Jo, tredje eller fjärde. Ja. Ja. Ja, då, snyggt, Henrik. Ja, den där, de där puttarna. Han gör det bra. Och follow through är också jättebra. Att han hälsar på dig, kamerasnubben där bakom. Ja, nu ska vi se. Då har vi Tobias för paret, va? Yes. Ja. Nej. Okej. Och det där beror på vad? Är det en repris eller är det hans fjärde? Nej, det är hans fjärde. Amen. Kanske trött av allt puttande. Ja, det är någonting känns det som det är just nu. Tyvärr kan vi väl säga. Ja, Linus passar på att hålla ut. Tobias kör en dunk. Så är vi klara med hål 13. Jaha, Tobias Söderqvist, en dubbelbogey. Och det går det fort. Han tar under, lika med Max. Och Henrik har ju 13 under. Och det tajtar ihop sig. Ja, nu är det riktigt getingboda. Det är ju race. Kul. Hål 14, pro slingan. 88 meter, par 3. Ja, åter ett ganska kort och rakt hål. Men vi har lite utspridda trän här på fairwayn som ställer till det. De är inte med på kartan, tror jag. Nej, inte riktigt. Jag skulle säga att det känns som det är fler i alla fall när man står där. Det är inte helt omöjligt. Vad snyggt det ser ut. Gör det. Stopp då. Lite ace run. Vem var det där som kastade? Det var Max. Var det Max? Ja, du. Det var snyggt. Jag satt i beundra kastet. Jag tänkte aldrig riktigt på vem det var som kastade ut. Ha, Linus. Ska vi se om man kan komma tillbaks. Det här är ju de två... målen innan har han fått med sig par. Ja, här var det ju inte ett jätte... Nej. Han hamnar lite tråkigt här. Ja. Ja. Kanske han får sikta in sig på ytterligare ett par då. Henrik här då. Ja, se vad fint disken kommer upp alltså. Oj, vad snyggt. Vackert. Ja, det är ju faktiskt inte långt bort. Nej, för de där. Tobias här nu då, om man kan... måste han tillbaks? När de andra två... ja. Gör sådär. Eller hur? Ja, definitivt. Linus räknar inte med riktigt. Han är ju...
borde vara klar med det här laget. Ja, men det där blev riktigt bra. Ja. Ja, Tobias, det var snyggt. Nej, men jag tänker, det här är ju, med det här hålet så är det ju bara 5 hål kvar. Och kan ju Linus slappna av lite grann. Ja. Oh, vad snyggt, Max. Att han... Ja då. Vilken putt. Ja, nu hoppas vi att siktet är rätt inställt för resten av rundan. Det ser ut som i alla fall att... Och här har vi Linus, va? Ja. Nej. Ja, visst han hamnade tråkigt till, men det var ju pin high, såg det ut som. Ja. Ja, Tobias då? Yes. Ja, ja. Inget berör en veteran. Eller? Nej. Ja, Henrik. Ja, det är bra. Händer ju inte så mycket när alla de 3D tajt emellan är likadant. Nej, de tar in ett på Linus, men det är ju det är mer akademiskt. Precis. Ja. 3 birdies från Henrik, Max och Tobias då. Linus är fortfarande 7 kast för närmast och det är bara 4 hål kvar. Ja, jag säger att Linus vinner det här. Jag sätter inte emot. Nej, det var ju synd för mig. Hål 15, provslingen 128 meter par 3. Ja, vi börjar med att vi ska ut genom nästan som en liten portal. Och sen har vi då ett öppet fält vi ska över till en genom en mando i vänstersväng. Ja, väl tilltaget mando. Ja, och det är Max som börjar. Ja, det är ju inte många hål kvar. Då gäller det ju för spelarna att ja, gå för det. Kanske inte göra så där riktigt, för den disken gick alldeles, alldeles för rakt. Ja, det... Den har han ju en bra bit in till korgen. Henrik. Oj. Oj. Ja. Stopp, stopp, sitt. Jag tänkte, det känns ju dumt att inte komma fullt så långt och hamna bakom ett träd. Ja, det är ju det sämsta tänkbara. Ja, det hade det varit. Så det här är bästa sämsta. Bästa sämsta. Ja, bästa sämsta. Alla fall, oj, oj, oj. Nej. Det är inte kul att halka så där. Det brukar inte vara bra för ett kast, men vi får se. Och tvärnit till drop zone. Ha, nej, synd för Tobias. Men. Vad kan det vara från drop zone? 12? Nej, jag vet inte. Det brukar ju ändå vara en bra, duktigt avstånd där. Så. Här har vi Linus disk som letar sig fram. Det är strax utanför cirkeln där. Ja, du, det har du rätt. Vi ser, skymtar ju cirkeln där, ja. Ja, du. Henrik. Det är som att börja om från början, fast längre fram. Lite grann. Ska vi se. Går den alldeles för, heter det, snävt ner i marken. Ja. Där har den ju också en bra bit ifrån. Mm-hmm. Ser ut att vara en ganska understabil disk med tanke på hur den uppförde sig. För den kommer ju inte tillbaka överhuvudtaget. Ska vi se, det här är för paret i alla fall. Kom igen nu då. Ja, bra försök. Ja. Ja. Men. Det är ju slutet, så att då, som vi pratade om, det är, man måste ju gå för saker och ting, eller hur? Ja. Ja, det här är ju görbart för Tobias. Han är värd att den sitter. Oh. Jag tänkte med tanke på att han halkar runt där på 10-pärden. Ja. Ja, vad snyggt. Ja. Jättefint, Tobias. Ja, det måste kännas ganska skönt efter att man har... Ja, eller hur? Halkat av tisolar. Ja. Ja. Jaha. Max har missat någonting som man får gå till drop zone. Ja. Jag har inte märkt det där, man ska vara ärlig. Då gick han för långt, helt enkelt. Helt enkelt.
Ja, synd. Bra försök. För jag tänkte, har jag missat någonting? För Max borde ju varit emellan. Ja. Och sen så nej. Ja, ja. Linus. För Birdin. Ja. Ja. Skönt. Ja. Och en G-slow såklart. Ja, snyggt. Ja. Sen är det ju nästan lite trist. För man förväntar sig ju att han ska sätta dem där. Ja, faktiskt. Han är ju så duktig så att... Ja, håller med. Henrik då? Ja. Ja, säger jag. Men det var ju för bogin så... Ja. Men det är nog bra att de sitter. Ja. Ja. Hellre en bogey än en dubbel bogey. Ja, absolut, absolut. Ja, hål 15 avklarad. Det är både Henrik och Max fick ju blivit på sig en bogey. Tobias en birdie. Så nu är det ju, ja, det svänger bland de här tre. Tobias i förarsätet för tillfället i alla fall. Hål 16, proslingan, 280 meter, par 5. Ja, vi har en liten lite takt precis i början här. Sen har vi i princip ett fältkast fram till här mot mandot som ligger rätt så långt fram. Ja. Det är Tobias som får börja. Ja. Ja, här gäller det bara att lägga fram disken så långt och så bra man kan. Ja. Så har vi Linus. Ja, det ser ju ganska bra ut skulle jag säga. Lite kortare än Tobias faktiskt. Ja. Se vad Max kan göra. Så säga att även inte den disken fick ingen riktig höjd, men han inte ser riktigt hur han hamnar i, ja, sett till de andra diskarna. Henrik. Åh, finns. Den turnar över lite grann så kommer den tillbaks mitt i fairway. Aha. Lite kort kanske då. Man vill gärna ha längd självklart. Ja, men å andra sidan som vi ser här så är det ju rakt på. Det är ju inget konstiga vinklar. Nej. Här. Utan... Nej. Ganska tråkigt spel, men det är, när det ser tråkigt ut är det ganska säkert och mycket bra också. Ja, och det där gör han ju alldeles utmärkt. Det lägger sig ända framme på stenmuren. Mm. Kanske får lite trubbel med stansen där då, såklart. Ja. Med fötterna liksom, hur den ska stå och sådär. Ja. Ha, vem är näste man på tur då? Är det... Tror att det är Linus. Tror du? Och ett galleri också, vad kul. Oj. Tvärnit. Ja, den där. Men vart var den på väg? Jag tror att den... Ja, jag tror att det var bra att den stannade som den gjorde, för att den, annars in till vänster där så har vi rätt så mycket trän och grejer. Okej. Ja. Oj, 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 vilken forehand. Ser ut att hamna lite skymd där bakom. Men som sagt, vad de här vinklarna från kamerorna, de är, säger ju inte allt. Nej, definitivt inte. Nej. Tobias. Nej. Tar sig in där över, men ligger rätt så långt åt höger. Mm. Jag tror inte det är någon större fara i och med att han ligger så tidigt. Nej. Borde inte vara i alla fall. Nej, där har vi disken också. Vi kan ju tillägga det att de här vägarna på högersidan och bakom korg är ju OB. Yeah. Max? Nej. Det ser bra ut, men sen dök det upp ett träd. Det dök upp, det stod nog där innan
vi kom hit. Men ja, jag vet inte. Ni som spelar discgolf vet hur det är. Det kommer träd. Det dök... Här kom okay, det två det träd. Kom det ett dubbelträd. Nej, det var inte kul. Vad synd, för han hade ju fått fram disken så fint där. Ja, det, jag tyckte det var ett riktigt bra läge. Ja. Linus. Ja, det var bra. Ja, det... Där har de också en liten vall, eller man ska kalla det, som räddar. Ja. Tobias här då. Vart har... Ja. Han går för rakt på. Han skulle fått ut disken lite mer till vänster. Då hade den kommit in jättefint i linje mot korg. Ja, tycker det börjar bli mycket kast här faktiskt. Jag håller med dig. Oj, vad lågt. Men kom igen nu då. Åh, snyggt. Ja, det är... Man kan alltid säla in den. Ja, det gjorde han också. Men... Och här har vi... Är det Max? Jag tror att det är Max. Vem det nu än var så kom disken fram suveränt bra. Det var nog Max också. Här har vi Tobias. Nej, lite lågt. Ja. Innanför cirkeln i alla fall. Linus. Nej, det där såg jag inte komma riktigt. Nej, inte jag heller. Den... Du, titta här. Har vi en träd som kanske stör? Jag säger kanske, för jag vet inte. Kom igen. Nej. Nu måste man ju börja räkna här. Det där var ju hans femte kast. Ja. Jaha. Kom igen, Tobbe. Nu är korgen mätt och vill bara spotta ut. Ja. Inte om man heter Max, men ja. Får vi se Henrik här om han kan få disken att fastna. Ja då, han gav inte disken någon chans att spotta tillbaka. Nej. Ha, det här var ju... Konstigt. Ja... Vi ser Linus och Tobias varsin bogey. Känns som det var en dubbel nästan med tanke på alla kaster. Men det var ju par fem här, ja. Ha. Vad händer nu då? Jo, Henrik och Tobias är nu lika. Och Max är bara ett efter. Hål 17, provslingan 80 meter par 3. Yes, vi har som ett, lite som en portal att ta sig igenom först. Ganska nära spelarna. Mm. För att sen gå i en högersväng in till... In mot korg. Det finns lite trän där på vägen som kan stoppa diskarna. Yep. Max inleder. Oj, oj, oj. Lite snävt. Ja, ja, verkligen. Där var det inte så roligt. Nej. Henrik då? Oj, vad brett. Han gjorde precis tvärtom istället. Stället där. Fastnar ute i när lite högre gräset i kanten. Ja. Vi ser Tobias här nu då. Han borde ju... När han har gjort ett dåligt hål så är han ju oftast alltid tillbaks. Nej, det var ett träd som förstörde den tanken. Ja, där planterar han den. Ja. Ska vi se Linus här då. Det ser bättre ut. Ja. Och sen en roll fram mot korg där. Ja, snyggt gjort. Ja, för här har de ju flyttat korgen väl om jämfört med amatör. Ja, precis. Den är flyttad mer åt höger så att säga. Se Max här. Andra kast. Lite långt, men händer ju att de sitter också. Inte om jag kör där, tyvärr.
Nej, men jag tycker att därifrån sen ska han i alla fall kunna rädda paret. Japp. Yep. Se Tobias. Kom igen. Oj, oj, oj. Ja, det var inte mycket som saknades på landet. Nej, fin linje. Nu ska vi se här Linus då. Kom igen. Ja då. Är det CTP-hålet kanske? Så de ligger ett, en penna och något papper ovanpå. Det kan det nog vara. Så det är inga CTP-pinnar riktigt, men jo, framför Max ser jag en. Snyggt. Det ser inte som någon har kommit riktigt nära korgen om CTP:n sitter framför den här lilla Nej. Stenmuren eller vad man ska kalla det. Kom in då Henrik. Ja. Snyggt där också. Det sista hålet är det ju. Vi är inne på. Ja. Mm. Ja, hamnar de lika och ingen från Chase har det gått om dem så är det ju särspel. Och det har just nu är det Henrik och Tobias. I sådana fall som bägge ut 13 under. Ja. Max 12 under. Linus. Excellent ledning. 22 under. Ja. Sista hålet. Hål 18. 82 meter par 3. Ja, det här är ju en super tight fairway. Den här kartan gör det inte alls rättvisa. Okay. Vänstersväng och det gäller att ta sig över den här stenmuren. Mm. Just det här, ja. Det är inte helt lätt. Linus är i alla fall som börjar. Det ser väl bra ut. Ja, det tycker jag att det såg bra ut här. Tydligen får vi det. Får vi inte se själva landningen och den disken, men vi ser när vi kommer fram. Max här. Sitter på bra höjd på den. Ja. Var tar vi den disken? Nej. Här hade han 3-4 meter ungefär till korg skulle jag gissa. Henrik här. Åh, vad fint. Den disken är ju en bra bit i korg därifrån. Eller ja, bra bit. Har vi då ta i, Anders? Ja. Utanför cirkeln i alla fall. Tobias här då. Tar du någonting på vägen fram? Och han kommer inte riktigt ut i öppningen väl? Nej. Ja, nej. Nej. Nej, det gör han inte. Snyggt. Inte så mycket mer att göra utan städa av och avsluta snyggt. Här har vi Henrik för birdien. Och det är ju då, om jag räknar rätt, så är han ensam tvåa nu i och med att ja, i och med att Tobbe har gjort kombinera paret. Mm. Snyggt avslutat från Henrik Johansen. Ja. Jag vinkar till den massiva publiken som just nu gör vågen. True story. Linus här. Ska han avsluta snyggt? Eller ska han avsluta som han har spelat? Så kan vi väl säga. Ja, det är väl... Det gör han också. Ja då. Han avslutade som han borde. Ja. Ser Max här då. Ja då. Och då Tobias. Yes. Och om jag har räknat rätt så ska vi se. Ja, Max och Tobias Söderqvist här då har 13 under var. Henrik Johansen 14 under och vann gjorde ju då Linus Karlsson på 23 under 9 före tvåan i alla fall i den här gruppen. Vi får se hur det har gått för Chase Card
Och här har vi Melke Molin. Han har ju studsat upp ordentligt. Ja, wow! Ja. 15 under. Han kom tvåa. Ledsen, Henrik. Men det hade vi inte någon riktig koll på. Nej, det där var... Han måste ha gått riktigt bra i den. Ja. Har vi lite... prisutdelningar. Tredje placerade Henrik Johansson. Ja, vi satt upp fint spel här på Mösseberg. Ja. 2-15, Melke Molin. Aj, aj, aj. Melke Molin måste ju ha spelat. Wow. Ja, verkligen. Det, ja. Och helgen segrare från IK Ymer på -23, Linus Karlsson. Ja, Linus. Ja, vad ska man säga? Bäst? Ja. Mike och alla andra som haft något med den här tävlingen att göra. Även banan som man har skött till väldigt bra. Sen Negative Play som alltid gör ett bra jobb med filmningen. Skitkul. Mina sponsorer, European Birdies. Kommer med en massa nya roliga grejer där också. Kaniko. Och så har vi Innova på Fyndis. Ja, och sen vill jag tacka min familj, mormor, morfar och farfar. Och medspelarna såklart. Väl värdig vinnare. Definitivt. Och jag tycker ändå att i frånvaron så skänker vi ändå tredje platsen. Ture Valtonen, en applåd. Han är inte här. Vem var det som inte var där? Ture Valtonen. Trea i totalen. Andra plats från Örebro. Max Richardson. Stora applåd. Han vet inte vart han ska. Ja, det är alltid lite klurigt där när man står vid. Max Gittnik, tvåa i totalen. Det är bra. Väldigt. Han har spelat upp så ordentligt. Ja. Fått utdelning för allt jobb. Segrar han har lagt ner. I den här totalen. 2021. Överlägset. I Skymer. Linus Karlsson. En stor applåd. Ja, det är överlägset. Inte så mycket mer annat... och säga, erkänna, hålla med bara. Ja. Jag skulle bara vilja tacka för alla NT som blev av i år. Skitkul. Så behöver vi inte tacka mig efter så igen. Men, tack så mycket. Ja. Och de har redan hållit talet. Ja, här har vi topp 10 då i totalen nationella touren 2021. Och vi ser att Linus Karlsson har ju 300 maxpoäng. Max. 288, Ture Valtonen då 277. Sen är det ju hyfsat jämnt. Faktiskt. Ja. Tycker jag. Ja, men av totalvinnaren då, Linus Karlsson, stort grattis. Han är inte Innova-sponsrad längre, utan det är väl Latitude 64. Det stämmer. Ja, ja, vi tackar för oss. Kul att prata på det här. Mitt namn är Anders Olofsson. Jag heter Carl-Johan Sandberg. Mm. Hej, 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 hej. Hej då.